Morning! Ska vi besöka Sveriges Radio? Det har blivit ändrade regler nu med TV-avgiften. De har satt det på skatten. Och om nu alla ska betala för det där så borde väl alla få en minut eller två i svensk radio med. Vi får se vad de säger. God dag, Jens! Nej, alltså jag är här av egen frivilliga. det vet ni. Det har blivit lite andra lagar och grejer nu med radioavgifter. Nu till detta år. Ja, du ska inte träffa någon, eller? Nej, jag hade velat träffa någon sändningsansvarig eller någon chef. Ja, någonting. Jag känner Victor, heter jag. Hej. Ja. Hej. Alltså, det är lite nya regler med public service och grejer. Var kommer ni ifrån? Jag kommer från Tollar. Victor heter jag. Ja. Jag företräder mig själv liksom. Okay. Ingen annan. Nej. Och jag tänker lite så, det är lite kort. Ja. Men om nu alla ska betala för den, ja, både radio och tv, och jag vet inte du som har tagit det beslutet. Men då borde också alla medborgare få någon minut i rutan liksom, eller i sändning. Om man anser att man har något, viktigt, alltså något som är viktigt för samhället i stort att presentera. Ja, det är en intressant aspekt på det, ja. Kan man väl säga. Mm. Hur går jag tillväga då liksom om jag... Jag skulle säga att vi har ju en lokal bevakning i radion, ja. Och är ju intresserade av människor som har någonting att säga i vårt närområde. Så då kan du presentera för mig vad du, hur du tänker, och så kan vi väl se om det är intressant för oss att ha med. Ja, så det jag egentligen vill förklara för folk, jag har försökt göra på om detta i snart 2 års tid och beskriva att alltså, vi alla behöver använda pengar, och mer eller mindre. Och det är ju problemet med pengarna idag, att vi hela jorden är globalt skuldsatt. Och jag är ingen i Sverige, varken politiker på lokal nivå eller global nivå, som adresserar problem med pengar. Mm. Och det måste, alltså det drabbar även där i maj, även om vi har pengar på fickan idag. Mm. Så kan detta bara ge en vikning. Mm. Du är ju mer påläst på världsekonomin än vad jag är. Ja, men du vet ju pengar. Så du använder pengar för att ta ut det och mat på bordet. Det måste vi, alltså jag är ju inte emot pengar. Nej. Men sättet som vi skapar pengar på idag gör att vi alla, alltså den stora massan, får mindre och mindre pengar. Medan några få berikar sig mer. Hur har du intresserat dig för detta? Jag ställde mig frågan för 2 år sedan varför folk fick fyra i bilar uppe i norr. Jag tänkte att om jag jobbar och betalar skatt, alltså jag är vanlig svensk kan man säga. Liksom. Ja. Skola, mamma och pappa liksom. Ja. Men jag såg ju i medierna att vad fan är det, vad är problemet? Mm. Och man har mycket med invandring och sådär. Men jag förstår ju då att det blir folk på flykt när vi exporterar vapen. Mm. Och det är ju vi som nation också rätt så framgångs. Framgångsrik är en fel ord. Du har några tankar runt världens tillstånd och är grundat i ekonomin. Ja, det är ju grundat i ekonomin. Ja. Alltså det är inte tankar, alltså, det är en fakta faktiskt. Ja. Alltså, senast nu så är det ju, tittar man på alla världens pengar, så är varje människa, alltså oavsett om du är 2 dagar gammal eller 100 år gammal, så är vi alla skyldiga över 80 000 dollar till nöden liksom. Okej. Okay. Och det är ju det som är problemet med ränta. Du vet vad ränta är? Ja, att nya pengar föds. Mm. Men de kostar ju mer pengar eftersom de föds med mot ränta. Alltså hushållsekonomi och företagsekonomi har jag någorlunda koll. Ja. När det kommer till världsekonomin kanske jag är mer svärande. Jo, men alltså det är olika delar av ekonomin. Grunden i ekonomin är ju att, alltså du har ju hört att vi är väldigt långt framme i det kontantlösa samhället. Mm. Vi har ju 2% kontanter, sedlar om det. Och det är många med, men folk tänker inte vad de andra 98% är. Och det är ju bankernas pengar som privata banker har skapat mot ränta. Och det groteska i detta är ju då att privata banker, de 4 stora i Sverige idag, gör en vinst på över 400 miljoner om dagen. Mm. Och visst, det är klart att företag ska få profitera lite pengar liksom. Men jag menar, det är ju helt groteskt att de kan tjäna så mycket idag. Mm. Samtidigt som sjukvård, skola går på knäna. Mm. Men det är ju inte att blunda för idag liksom, att det är resursbrist på viktiga samhällsfunktioner. Mm. Men du, vet vad? Nu står jag lite mer på en helt annan grej. Men kan jag inte få ta dina kontaktuppgifter? Jo. Vi vill ju belysa intressanta saker i vårt område. Sen är det ju inte alltid vi kan. Nej, jag förstår. Och man kan inte beställa in programtider. Nej, jag förstår det. Däremot så tycker jag att du verkar ju vara en man som är oerhört engagerad och påläst och vill saker. Ja, så jag har förstått att alltså, jag kan inte förändra världen själv, men jag vet att alla kan göra någonting. Du kan lära mig något, jag kan lära dig något på sig, liksom. Och det är så vi går fram. Ja, där har vi den. Super. Bra, det är så snabbt som möjligt, för detta är viktigt. Ja, det är bra. Ska inte störa mer då? Nej, tack så mycket för att du kom hit. Ja, tack själv. Ta hand om det. Samma. Tja. Ja, vad säger du, Victor? Det gick ju... Hur tyckte du gick?
Jo, det är bra. Man får lite tunghäfta ibland så där. Och sen är ju frågan om de hör av sig. Men ja, man planterar ju något frö där liksom. Mm. Och ja, hör de av sig så hör de av sig. Och då får man väl läsa på mer. Så ekonomisk demokrati, ja, folket för folket.